Vad händer? Det är blå himmel idag igen. Alltså det är så bra väder. Det är inte bara jag. Folk åker hissen till backen. Det är vi. Ta hissen och skidorna. Ska vi se vad det är för något idag då? Ja. Ja, det är, jag tror det är sydostlig vind med lite plus 2 grader och... Nej, jag tycker det ser ut, alltså om man kollar på den här vallen, ser ut att vara en meter lösnö. Kolla bredvid. Ja, man kollar på den, ser ut att vara en meter lösnö som har blivit regnat på och sen så... Skylten är nästan översnö liksom. Idag är det upp till axlarna. Du tror det? Ja, i alla fall ska men jag få det att se ut så. Jag gjorde precis stickprov med fingret, jag tror inte det är upp till axlarna alltså. Jag tror det är till tånaglarna. Då är vi tillbaka där vi började igår. Wow, kolla det här. Riktigt magisk morgon. Nu tycker jag vi tar första åket som ni ser det från min point of view. Vad ser du? Min lilla stjärt. Din lilla stjärt omkring. Är du redo? Så, nej, alltså jag känner min kropp är inte redo. Men så, vi testar lite va ändå. Vi ska bara köra. Ja. Yeah. Let's go. Lego. Wow, alltså ljuset, det är så guldigt. Vad händer? Fan vad fint. Shit. Let's go. Jävlar vad det är bra. Det där är det sjukaste jag varit med om. Första åket. Körde alldeles för snabbt. Yes. Alltså. Och bara tryckte på alla knölar. Jag blev helt jävla till mig alltså. Ska vi se om jag klarar 360 nu igen? Det borde du klara nu. Sketchy 3 nej, jag vet inte vad som händer va? Nej, men den kicken är också läbbig alltså. Är det läbbig? I can't get, I can't get, I can't get. Ett lappkast, Empe. Visa följarna ett lappkast. Lappkast? Ett lapplandskast. Va? Jo, vars! Nej, fel håll! Jag tror inte... Nej, det är rätt. Men jag tror inte att... Jag är bredvid magisk! Jag är fan ingen lapp. Den som kom på det gjorde det med 120 midjeskidor. Inte heller det. Och jag gillar inte lapplisa heller när hon kommer och sätter gula lappar på min bil. Tror att vi har en hyrbuss då? Exakt. Ska vi åka lite pudra nu eller? Ja, nu ska vi smattra pudran. Nu ska vi ta det här åket ner. Kolla detta åket. Kolla. Grenjävel. Vi ska ta detta åket ner här. Filma det med GoPro. Sen tar vi upp kameran. Vårt äventyr nu ska ta oss igenom den här bäcken som går nere. Kanske inte är så mycket snö. Men jag måste säga, när man kollar ner här för tittarna, det ser ju skit ut. Jag är optimistisk, ja. Jag tror det blir svinbra. Kör det här trädslalom. Oh, trädslalom. De har ju följt det. Brukar få hål i kläderna. Vi tar oss ut här bara, så ser vi vad vi ska åka ner. Kicka den djur, ja! Snyggt! Snyggt! Fan vad smött! Aj, fan gitt! Är detta ett hopp? Ja, det är det. Om du går upp lite mitt kan du bara hålla och landa snyggt då. Oh,
var ju svinbra. Alla vad fan nice. Oj. Får du en kaffe? En kaffe, Gino. En kaffe. Hello, how are you? Tjena, Tia! Mitt i min cappuccino. Heter du Tia eller Nikolaj? Jag heter Martin, ja. Jag är Martin. Du heter Martin, ja. Tia. Tia. Nej, jag kanske blir kolla. Snacka om grym dag alltså. Nu är det bara att åka hem, chilla lite, träffa upp lite polare. Och till dem, vi åkte idag säsongens första puder i Åre. Så att säsongens första puder var det inte riktigt. Och nu blir jag jagad här av mörkret som kryper på oss. Och en drön som är här uppe i luften och flyger. Och jävlar, nu tar jag av ryggsäcken så inser jag att Rasmus har inte stängt den. Han tog ut kameran så att... Ser förmodligen ut som en jäkla mupp på alla klipp, men det är väl vad jag är. Press ihop han. Tack. Du lämnar min ryggsäck öppen i alla shots. Jag tänkte att det är stil. Visa funktionaliteten av en douchebag. Exakt. Du vill bara få mig se som en nörd alltid. Absolut. Jäkel. Desto bättre framstår jag. Det är så du tänker. Nej men. Nu får jag med mig lite puder in i hissen här. Berätta om jag vill ha typ av oss. Men tack för er som kollade på denna videon. Vi kommer upp med en ny video nästa söndag och då är vi förmodligen i Österrike. Vi ska dit snart, för jul. Ja. Och den här kravaten ska med. Och två andra killar, varav en har kört OS, så är de rätt duktiga. Så se vad vi kan hitta på för stök. Ja, och alla vet redan, lämna en like. Ingen dislike, det är så tråkigt. Vi har fått typ 7 stycken på en video. Det gör mig så jävla ledsen. Jag börjar gråta och sånt.